pojken som är misstänkt för skolskjutningen i Vandan norr om Helsingfors har under förhör med polisen uttryckt ånger för dådet. Det är enligt uppgifter från polisen till finska MTV Uutiset. Den 12-åriga pojken som har förhörts en gång hittills hävdar att mobbning på skolan var motivet bakom dådet, vilket även har bekräftats av polisens förundersökning. Han sägs även ska ha skrikit om mobbning när han sköt in i klassrummet, men ska sedan ha uttryckt ånger och ledsamhet över händelsen. Trots att han är misstänkt för mord och två fall av mordförsök kommer han inte att åtalas på grund av sin låga ålder. Polisen bekräftar att skolskjutningen var planerad men har inte avslöjat några detaljer kring planeringen. En 12-årig pojke dog och två flickor skadades under skjutningen. Flickornas skadeläge är fortfarande oklart.